Lektion 1. Regnskogsäventyr. Hej Anna, har du någonsin varit i en regnskog? Hej John. Nej, det har jag inte. Men jag har alltid velat besöka en. Det låter så spännande. Det var ett äventyr för livet. Regnskogen vimlar av liv och skönhet. Det är fantastiskt. Vad såg du där? Jag såg färgglada fåglar, som papegojor och tukaner, flyga fritt i träden. Uau, det måste ha varit en hisnande syn. Det var det verkligen. Jag stötte också på apor som svängde från gren till gren. Så fascinerande. Såg du några andra djur? Ja, jag såg en jaguar tyst förfölja sitt byte genom det täta lövverket. Det låter spännande, men också lite skrämmande. Det var lite nervöst, men det påminde mig om naturens otroliga kraft. Absolut. Naturen kan vara både häpnadsväckande och ödmjuk samtidigt. Det är sant. Regnskogen är ett känsligt ekosystem som vi måste skydda. Jag håller helt med. Vi bör göra vår del för att bevara dessa värdefulla livsmiljöer. Definitivt. Regnskogar är som lungorna på vår planet och ger oss ren luft. Det är viktigt för oss att öka medvetenheten om deras betydelse. Absolut. Vi bör också lära oss av ursprungsbefolkningar som har levt harmoniskt med regnskogen i generationer. Deras kunskap och visdom är ovärderliga för att bevara dessa ekosystem. Jag kunde inte hålla med mer. Vi har så mycket att lära av dem. Regnskogar är verkligen underverk i den naturliga världen. Det är de verkligen. Låt oss sprida ordet och inspirera andra att uppskatta och skydda dem. Lektion 2. Mätning av framsteg. Hej Anna, tycker du att det är viktigt att mäta framsteg och framgång? Hej John. Absolut. Att spåra våra framsteg hjälper oss att hålla oss motiverade och se hur långt vi har kommit. Jag håller med. Det ger oss en känsla av prestation och hjälper oss att sätta upp nya mål. Definitivt. Dessutom tillåter det oss att identifiera områden där vi kan förbättra. Det är sant. Det hjälper oss att hålla fokus och göra justeringar längs vägen. Exakt. Vi kan utvärdera vad som fungerar och vad som behöver ändras. Det är som att ha en färdplan för vår personliga och professionella tillväxt. Ja, och det handlar inte bara om slutresultatet, utan också själva resan. Absolut. Varje steg framåt är en framgång i sig. Jag tycker också att det är viktigt att fira små segrar. Det ökar vår moral och håller oss motiverade att fortsätta driva framåt. Det är som att bygga en trappa för att nå våra slutmål. Väl sagt. Det handlar om kontinuerlig förbättring och lärande. Och det är viktigt att komma ihåg att framsteg inte alltid är linjära.
Det är sant. Ibland möter vi motgångar, men det är en del av processen. Det handlar om att studsa tillbaka och hålla sig motståndskraftig. Exakt. Framsteg handlar om uthållighet och att inte ge upp. Det är också bra att ha ett stödsystem för att heja oss på. Ja, att omge oss med positiva influenser kan göra stor skillnad. Så låt oss omfamna resan, mäta våra framsteg och fira våra framgångar på vägen. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fortsätta växa och uppnå fantastiska saker. Lektion 3. Vänta tålmodigt. Hej Anna. Jag har väntat på ett svar från kundsupportteamet. Hej John. Det är bra att höra. Förhoppningsvis kommer de att hjälpa dig snart. Jag hoppas det också. Det är viktigt att ha tålamod när man väntar på deras hjälp. Absolut. Ibland tar det lite tid för dem att svara. Jag förstår. De kan ha att göra med en stor mängd förfrågningar. Det är sant. De gör sitt bästa för att hjälpa alla. Jag ska ha tålamod och vänta på deras hjälp. Det är värt det i slutändan. Tålamod är nyckeln när det gäller kundservice. Det är viktigt att komma ihåg att de arbetar hårt för att lösa våra problem. Det stämmer. De är där för att hjälpa oss, och de kommer till oss så snart de kan. Jag uppskattar deras ansträngningar. Det är lugnande att veta att de är på det. Definitivt. Under tiden, finns det något annat jag kan hjälpa dig med? Egentligen har jag en fråga om faktureringsutdraget. Jag ska göra mitt bästa för att hjälpa dig. Vad vill du veta? Jag märkte en skillnad i anklagelserna. Hur kan jag få det löst? Jag kan vägleda dig genom processen att kontakta faktureringsavdelningen. Det skulle vara jättebra. Jag uppskattar din hjälp. Det är mitt nöje att hjälpa till. Låt oss få det här problemet ordnat tillsammans. Tack. Ditt stöd betyder mycket för mig. Du är välkommen. Jag ska göra allt jag kan för att hjälpa dig. Jag är tacksam för ditt tålamod och engagemang. Det är mitt jobb att se till att du får en positiv upplevelse. Vi kommer att räkna ut det här. Jag är glad att ha dig på min sida. Din professionalism är lovvärd. Tack för dina vänliga ord. Låt oss arbeta mot en resolution. Håller med. Låt oss lösa denna fråga och gå vidare. Lektion 4. Kort resa i helgen. Jag har funderat på att ta en kort resa i helgen. Några förslag? Hej John. Det låter spännande. Vad sägs om att utforska en närliggande nationalpark? Det är en bra idé. Jag älskar att vara i naturen. Vilken park skulle du rekommendera?
Tja, om du är ute efter vandring föreslår jag att du besöker Eagle Peak National Park. Eagle Peak National Park låter fantastiskt. Vad kan jag förvänta mig att se där? Parken är känd för sin fantastiska utsikt över bergen, pittoreska stigar och rikligt med vilda djur. Det låter perfekt. Jag ska se till att ta med mig min kamera för att fånga skönheten. Det är en bra idé. Du kan upptäcka rådjur, ekorrar och till och med några sällsynta fågelarter. Jag ser fram emot det. Finns det några specifika spår du rekommenderar? Eagles Nest Trail erbjuder fantastisk utsikt från toppen. Det är ett måste se. Jag kommer definitivt att lägga till det i min resplan. Några andra förslag? Om du har tid, gör ett stopp vid Crystal Lake för ett uppfriskande dopp eller picknick. Crystal Lake låter som en bra plats att koppla av. Jag ska packa en picknickkorg. Det är en fantastisk idé. Glöm inte att ta med solskyddsmedel och insektsspray också. Tack för påminnelsen. Jag ska se till att packa de väsentliga sakerna också. Bra. Var bara uppmärksam på parkens regler och lämna inga spår efter dig. Absolut. Jag tror på att bevara naturens skönhet. Jag ska vara en ansvarsfull besökare. Det är underbart att höra. Njut av din weekendresa och ha en fantastisk tid. Tack. Jag uppskattar dina förslag. Jag ser verkligen fram emot det. Lektion 5. Nätverksgrundande. Hej Anna. Jag har funderat på att utöka mitt professionella nätverk. Några tips. Hej John. Det är ett smart drag. Att bygga ett professionellt nätverk är viktigt. Jag håller med. Hur kan jag börja bygga mitt nätverk effektivt? Ett sätt är att delta i branschevenemang och konferenser för att träffa likasinnade proffs. Det låter som en bra idé. Hur hittar jag dessa händelser? Du kan söka online efter branschspecifika evenemang eller gå med i professionella nätverksgrupper. Jag ska göra lite forskning och hitta händelser som överensstämmer med mina intressen. Tack. Du är välkommen. Ett annat sätt att nätverka är via sociala medieplattformar som LinkedIn. LinkedIn såklart. Jag uppdaterar min profil och börjar ansluta till proffs. Det är en bra plan. Glöm inte att anpassa dina anslutningsförfrågningar. Definitivt. Jag kommer att se till att nämna hur vi ömsesidigt kan dra nytta av att ansluta. Utmärkt. Kom ihåg att interagera med andras inlägg och dela värdefullt innehåll också. Att engagera mig med andra hjälper mig att skapa meningsfulla kontakter. Jag kommer att ha det i åtanke. Ett annat nätverkstips är att gå med i professionella organisationer eller branschrelaterade klubbar. Att gå med i sådana organisationer gör att jag kan nätverka med proffs inom mitt område. Ja, du har möjlighet att delta i evenemang och träffa människor med gemensamma intressen.
Det låter lovande. Jag kommer att titta på att gå med i relevanta organisationer. Tack. Du är välkommen. Slutligen, underskatta inte kraften i informationsintervjuer. Informationsintervjuer. Kan du berätta mer om dem? Det är när du når ut till proffs inom ditt önskade område för informationssamtal. Ja, jag förstår. Det är ett bra sätt att lära av deras erfarenheter och utöka mitt nätverk. Exakt. Människor är ofta villiga att dela insikter och råd om du närmar dig dem respektfullt. Jag börjar nå ut till proffs jag beundrar och begär informationsintervjuer. Det är en fantastisk idé. Det visar ditt proaktiva förhållningssätt till lärande och nätverkande. Tack för alla dessa värdefulla nätverkstips. Jag är glad att komma igång. Lektion 6. Utforska Bali. Hej Anna. Jag besökte Tana Lot-templet i Ubud Monkey Forest. Det var otroligt. Hej John. Det låter fantastiskt. Berätta mer om din upplevelse. Tana Lot-templet är ett vackert havstempel som ligger på en stenig klippa. Jag har hört talas om det. Det är känt för sin fantastiska utsikt över solnedgången, eller hur? Absolut. Solnedgången var hisnande och kastade en gyllene nyans över templet. Det låter magiskt. Har du besökt Ubud Monkey Forest också? Ja, det gjorde jag. Monkey Forest är ett naturreservat med ett heligt tempelkomplex. Det måste ha varit fascinerande att se aporna på nära håll. Det var det verkligen. Aporna är busiga men också ganska bedårande. Jag har sett bilder på dem som stjäl människors ägodelar. Hände det dig? Överraskande. Nej. Jag såg till att hålla mina tillhörigheter säkra och undvika att mata dem. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att respektera deras naturliga beteende. Absolut. Jag tyckte om att observera dem på avstånd och uppskatta deras naturliga livsmiljö. Förutom Tana Lot och Monkey Forest, besökte du några andra attraktioner på Bali? Ja, jag utforskade också risterrasserna i Tegalalang och de vackra stränderna i Seminyak. Risterrasserna måste ha varit fantastiska. Tog du några minnesvärda bilder? Jag tog några otroliga bilder av de frodiga gröna terrasserna och de lokala bönderna på jobbet. Det är underbart. Det är fantastiskt att ha dessa minnen fångade genom fotografering. Verkligen. Bali är en plats med naturlig skönhet och rikt kulturarv. Det låter som om du hade en berikande upplevelse. Några andra höjdpunkter på din resa? Jag gillade också att prova det lokala köket, särskilt de traditionella balinesiska rätterna. Det balinesiska köket är känt för sina livfulla smaker. Någon maträtt som stod ut för dig? Babi guling och nasi goreng var helt utsökta.
Jag blir hungrig bara när jag hör om det. Måste prova dessa rätter någon gång. Du bör definitivt besöka Bali om du får chansen. Det är en verkligt anmärkningsvärd destination. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för att du delar ditt Bali-äventyr med mig. Du är välkommen. Det var mitt nöje. Bali är definitivt värt att utforska. Lektion 7. Hälsosam matresa. Hej Anna, hur går din diet? Det är så viktigt att äta hälsosammare. Hej John. Det har varit lite utmanande, men jag försöker göra bättre matval. Det är fantastiskt att höra. Vilka förändringar har du gjort i dina matvanor? Jag har börjat införliva mer frukt och grönsaker i mina måltider. Utmärkt! Att lägga till mer växtbaserade livsmedel kan förbättra din allmänna hälsa. Ja, jag har märkt att jag känner mig mer energisk när jag äter näringsrik mat. Absolut! Det är fantastiskt hur vår kost kan påverka våra energinivåer och välbefinnande. Jag håller med. Jag har också försökt minska mitt intag av bearbetade och sockerhaltiga livsmedel. Det är ett smart drag. Bearbetade livsmedel innehåller ofta ohälsosamma fetter och tillsatser. Ja, jag har läst matetiketter och undviker produkter med långa ingredienslistor. Att läsa etiketter är en bra vana. Det hjälper dig att göra välgrundade val om vad du konsumerar. Definitivt. Jag har också varit uppmärksam på portionsstorlekar för att undvika överätande. Portionskontroll är nyckeln. Det är viktigt att lyssna på kroppens hunger och mättnadstecken. Absolut. Jag har försökt äta mer medvetet och njuta av varje bit. Mindful ätning kan hjälpa oss att uppskatta smakerna och texturerna i vår mat. Det har varit en game-genre för mig. Jag känner mig mer nöjd efter måltiderna. Det är underbart att höra. Har du upptäckt några nya hälsosamma recept? Ja, jag har experimenterat med olika salladskombinationer och hemlagade smoothies. Det är fantastiskt. Genom att förbereda dina egna måltider kan du kontrollera ingredienserna. Verkligen. Dessutom är det kul att bli kreativ i köket och prova nya smaker. Jag kunde inte hålla med mer. Matlagning kan vara en givande och trevlig upplevelse. Jag har också druckit mer vatten hela dagen för att hålla mig hydratiserad. Hydrering är avgörande för den allmänna hälsan. Det är fantastiskt att du prioriterar det. Tack. Jag känner att dessa små förändringar gör stor skillnad. Det är de verkligen. Konsistens är nyckeln när det gäller att upprätthålla en hälsosam kost. Jag kommer att ha det i åtanke och förbli engagerad i min hälsosamma matresa. Jag tvivlar inte på att du kommer att lyckas. Din beslutsamhet är beundransvärd. Tack för din uppmuntran. Det betyder mycket för mig. Du är välkommen. Kom ihåg att jag är här för att stödja dig varje steg på vägen.
Det är verkligen snällt av dig. Jag uppskattar ditt stöd och vänskap. Det är mitt nöje. Tillsammans kan vi nå våra hälsomål. Lektion 8. Ta hand om känsliga föremål. Hej Anna. Vet du hur man tvättar känsliga föremål ordentligt? Hej John. Ja, jag kan hjälpa dig med det. Vad behöver du tvätta? Jag har några känsliga skjortor och en spetsklänning som behöver särskild vård. För känsliga föremål är det bäst att tvätta dem för hand eller använda en mild cykel på din tvättmaskin. Förstod det. Ska jag använda varmt eller kallt vatten för dessa föremål? Det är säkrast att använda kallt vatten för att förhindra krympning eller skada tyget. Det är vettigt. Vad sägs om tvättmedlet? Finns det någon specifik typ jag ska använda? Ja, du bör använda ett milt rengöringsmedel speciellt utformat för känsliga tyger. Okej, jag ska leta efter en av dem. Hur mycket tvättmedel ska jag använda? Använd en liten mängd tvättmedel. Ungefär hälften av vad du normalt skulle använda för en vanlig belastning. Noterade. Och hur är det med tvättiden? Ska jag låta den blötlägga? Det är bäst att tvätta ömtåliga föremål under en kortare tid för att undvika överdriven agitation. En mild, kort tvätt räcker. Förstått. Ska jag skrubba eller gnugga tyget medan jag tvättar? Nej, undvik hård skrubbning eller gnidning. Sväng istället försiktigt föremålen i vattnet för att rengöra dem. Jag ska vara försiktig med det. Vad är nästa steg efter tvätt? Skölj föremålen noggrant med kallt vatten efter tvätt för att ta bort eventuellt kvarvarande tvättmedel. Ska jag vrida ut vattnet från de känsliga föremålen? Nej, undvik vridning eftersom det kan sträcka eller skada tyget. Pressa ut överflödigt vatten försiktigt. Okej, jag ska vara försiktig. Hur ska jag torka de känsliga föremålen? Lägg dem platt på en ren handduk och omforma dem till sin ursprungliga form om det behövs. Ska jag lufttorka dem eller kan jag använda en torktumlare? Det är bäst att lufttorka känsliga föremål för att förhindra värmeskador. Undvik att använda en torktumlare om möjligt. Jag hittar en lämplig plats för lufttorkning. Finns det något annat jag bör tänka på? Ja, kontrollera alltid produktens skötseletikett för specifika instruktioner eller begränsningar. Det är en bra påminnelse. Jag kommer att se till att följa skötselinstruktionerna. Tack. Du är välkommen. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga. Jag är här för att hjälpa. Jag uppskattar din hjälp. Jag meddelar dig om jag behöver ytterligare vägledning. Tack. Lektion 9. Effekten av feng shui. Hej Anna. Har du hört talas om feng shui? Det har haft en positiv inverkan på mitt liv. Hej. Ja, jag är bekant med feng shui. Det är fascinerande hur det kan påverka vår omgivning. Absolut.
Jag har gjort några förändringar i mitt hem baserat på feng shui-principer. Det är intressant. Vilken typ av förändringar gjorde du? Jag ordnade om möblerna i mitt vardagsrum för att skapa ett mer harmoniskt flöde av energi. Ja, så du fokuserade på arrangemanget av möblerna. Märkte du någon skillnad? Ja, jag känner att energin i rummet är mer balanserad och fredlig nu. Det är underbart. Feng shui syftar till att skapa en harmonisk miljö för bättre välbefinnande. Exakt. Jag lade också till några växter för att få in positiv energi och förbättra luftkvaliteten. Växter kan verkligen förbättra atmosfären och skapa en hälsosammare inomhusmiljö. Det gör de verkligen. Jag har märkt en skillnad i den övergripande atmosfären i mitt hem. Förutom möbler och växter, finns det några andra feng shui-element du införlivade? Ja, jag såg till att rensa och organisera mitt utrymme för att möjliggöra bättre energiflöde. Dekluttering är en vanlig rekommendation inom feng shui. Det hjälper till att skapa en känsla av lugn. Det gör det verkligen. Jag känner mig mer lugn och mindre överväldigad sedan jag genomförde dessa förändringar. Det är fantastiskt att höra. Det är fantastiskt hur vår omgivning kan påverka vårt välbefinnande. Absolut. Feng shui har gjort mig mer medveten om vikten av en balanserad miljö. Medvetenhet är nyckeln. Det gör att vi kan göra avsiktliga val för att förbättra våra dagliga liv. Jag kunde inte hålla mig mer. Feng shui har varit ett värdefullt verktyg för personlig tillväxt. Det är fantastiskt att du har hittat något som resonerar med dig och ger positiv förändring. Jag är tacksam för att ha lärt mig om feng shui. Det har gjort skillnad i mitt liv. Tacksamhet är ett underbart tankesätt att odla. Det ger mer positivitet i våra liv. Verkligen. Jag är mer medveten om energin jag omger mig med nu. Det är ett kraftfullt skifte. Det kan ha en krusningseffekt på olika aspekter av ditt liv. Absolut. Det har inspirerat mig att utforska andra sätt att skapa en harmonisk livsstil. Det är fantastiskt. Att ständigt söka balans och harmoni är en livslång resa. Det är det verkligen. Jag är glad att fortsätta lära mig och växa i denna aspekt. Att omfamna ny kunskap och erfarenheter är ett vackert sätt att leva. Fortsätt med det. Tack. Jag uppskattar din uppmuntran och stöd på denna resa. Du är välkommen. Kom ihåg att jag är här om du någonsin vill diskutera feng shui eller något annat. Jag ska. Tack så mycket. Din vänskap och insikter betyder mycket för mig. Lektion 10. Energigivande träningsrutin. Hej Anna. Har du en träningsrutin? Jag försöker spendera ungefär 1 timme varje dag på träning. Hej John. Ja, jag tror på vikten av regelbunden träning. Vilka aktiviteter tycker du om?
Jag gillar att blanda ihop det. Vissa dagar springer jag, andra dagar tränar jag styrketräning eller yoga. Det är jättebra. Variation hjälper till att hålla saker intressanta och rikta sig till olika fitnessområden. Absolut. Det förhindrar också tristess och hjälper mig att hålla mig motiverad. Jag håller med. Hur börjar du vanligtvis ditt träningspass? Jag börjar med en uppvärmningsrutin för att förbereda min kropp för träningen framöver. Uppvärmning är avgörande för att förhindra skador. Vilka övningar inkluderar du i din uppvärmning? Jag brukar börja med några lätta konditionsträningar som hoppjackar eller jogga på plats. Det är ett bra sätt att få upp din hjärtfrekvens och öka blodflödet. Ja, det hjälper till att lossa mina muskler och leder innan jag går vidare till mer intensiva övningar. Vilken typ av träning fokuserar du på efter uppvärmningen? Det beror på dagen. På cardiodagar går jag en löpning eller använder den elliptiska maskinen. Kardioövningar är utmärkta för att förbättra kardiovaskulär hälsa och uthållighet. Det är de säkert. På styrketräningsdagar fokuserar jag på olika muskelgrupper med vikter eller motståndsband. Styrketräning hjälper till att bygga muskler, öka ämnesomsättningen och förbättra den totala styrkan. Exakt. Och på yogadagar arbetar jag med flexibilitet, balans och inre lugn. Yoga är en underbar övning för både fysiskt och psykiskt välbefinnande. Det är det verkligen. Jag tycker att det hjälper mig att slappna av och lindra stress också. Det är en stor fördel med yoga. Har du några nedkylningsövningar efter träningen? Ja, jag tar mig alltid tid för en nedkylning. Jag gör lite stretching och djup andning för att få ner hjärtfrekvensen. Nedkylningsövningar är viktiga för att gradvis få kroppen tillbaka till viloläge. Jag har märkt att det hjälper till att minska muskelsårighet och stelhet också. Absolut. Det är viktigt att ta hand om din kropp efter träningen också. Jag kunde inte hålla mig mer. Hydrering är också avgörande under träning. Jag ser alltid till att dricka mycket vatten. Att hålla sig hydratiserad är avgörande för optimal prestanda och allmän hälsa. Definitivt. Det är fantastiskt hur träning kan ha en så positiv inverkan på vårt fysiska och mentala välbefinnande. Det är det verkligen. Regelbunden träning ökar energin, förbättrar humöret och förbättrar den övergripande livskvaliteten. Jag känner mig mer energisk och fokuserad sedan jag införlivade träning i min dagliga rutin. Det är fantastiskt att höra. Fortsätt med det fantastiska arbetet. Ditt engagemang är inspirerande. Tack. Jag uppskattar ditt stöd och uppmuntran. Det betyder mycket. Du är välkommen. Vi är här för att heja på varandra i våra resor mot bättre hälsa. Absolut. Låt oss fortsätta att prioritera vårt välbefinnande och inspirera andra på vägen. Håller med. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan på oss själva och de omkring oss.
Det är andan. Tack så mycket. Låt oss fortsätta röra oss och trivas tillsammans. Lektion 11. Omfamna självmedvetenhet. Hej Anna. Jag har reflekterat över personlig tillväxt. Det är viktigt att vara självmedveten och villig att växa, tycker du inte? Hej, absolut. Att vara självmedveten och öppen för tillväxt är en smart inställning till livet. Det gör att vi kan känna igen våra styrkor och svagheter och arbeta för att bli den bästa versionen av oss själva. Jag kunde inte hålla med mer. Självmedvetenhet hjälper oss att förstå våra känslor och reaktioner på olika situationer. Ja, det ger oss möjlighet att göra medvetna val och svara på ett mer medvetet sätt. Det är sant. När vi är medvetna om våra mönster och beteenden kan vi aktivt arbeta med att förbättra dem. Exakt. Det är som att ha en färdplan för personlig utveckling och kontinuerligt lärande. Självmedvetenhet hjälper oss också att bygga bättre relationer med andra. Vi kan känna empati och kommunicera effektivt. Absolut. Att förstå oss själva gör att vi kan förstå och få kontakt med andra på en djupare nivå. Det främjar empati och medkänsla, vilket skapar en positiv inverkan på våra interaktioner och kontakter. Jag har upptäckt att öva självreflektion och mindfulness-tekniker har hjälpt mig att bli mer självmedveten. Det är underbart att höra. Vilka specifika tekniker har du funnit användbara? Journalning har varit en game-genre för mig. Det hjälper mig att bearbeta mina tankar och känslor. Journalning är ett kraftfullt verktyg för självreflektion. Det gör att vi kan uttrycka oss fritt och få insikter. Verkligen. Jag övar också meditation för att odla en känsla av närvaro och observera mina tankar och känslor. Meditation är en fantastisk övning. Det hjälper till att lugna sinnet och ökar självmedvetenheten. Jag har också börjat söka feedback från betrodda vänner och mentorer. Det ger värdefulla perspektiv. Feedback är en värdefull gåva. Det hjälper oss att se blinda fläckar och områden där vi kan förbättra. Absolut. Det krävs mod att söka feedback och en vilja att lära sig och växa av det. Att ta äganderätt till vår tillväxtresa är stärkande. Det visar engagemang och engagemang. Det är en livslång resa, eller hur? Det finns alltid utrymme för utveckling och självförbättring. Absolut. Vi utvecklas ständigt, och att omfamna den processen är avgörande för personlig utveckling. Jag är tacksam för möjligheterna att lära och växa. Det är ett privilegium att få vara på den vägen. Tacksamhet är ett vackert tankesätt att odla. Det ger positivitet och uppskattning i våra liv. Jag håller med. Tacksamhet hjälper oss att hålla oss jordade och uppskatta nuet. Det har varit underbart att diskutera självmedvetenhet och personlig utveckling med dig. Likaså. Dessa samtal inspirerar och uppmuntrar mig att fortsätta växa. Det är andan. Låt oss fortsätta att omfamna självmedvetenhet och stödja varandra på denna resa.
Absolut. Här är en livstid av lärande, tillväxt och att bli de bästa versionerna av oss själva. Lektion 12. Utforska verktyg för självupptäckt. Hej Anna. Jag har letat efter verktyg för att hjälpa till med självupptäckt. Jag ska kolla in dem snart. Hej John. Det är underbart. Att utforska verktyg för självupptäckt kan vara en spännande resa. Absolut. Jag är angelägen om att hitta resurser som kan hjälpa mig att bättre förstå mig själv. Det är ett bra sätt att få insikter och avslöja nya aspekter av din personlighet och intressen. Jag har hört talas om en app som heter Intercom. Har du hört talas om det? Ja, jag är bekant med Intercom. Det är en plattform som erbjuder olika verktyg och resurser för självbedömning. Det låter lovande. Jag är glad att prova och se vad jag kan upptäcka om mig själv. Det är ett fantastiskt sätt att fördjupa dig djupare i dina styrkor, värderingar och tillväxtområden. Det är precis vad jag siktar på. Att förstå mina styrkor kan hjälpa mig att fatta bättre beslut. Absolut. När du identifierar dina styrkor kan du anpassa dina mål och handlingar därefter. Det är målet. Jag vill utnyttja mina styrkor för att leva ett mer uppfyllande och målmedvetet liv. Det är ett smart tillvägagångssätt. Självupptäckt kan vägleda dig mot en väg som resonerar med vem du är. Det är viktigt att leva autentiskt, eller hur? Att upptäcka mig själv bättre hjälper mig att göra det. Definitivt. När du har en djupare förståelse för dig själv kan du göra val som överensstämmer med dina värderingar. Det är sant. Jag är också glad att utforska nya intressen och hobbyer genom självupptäckt. Självupptäckt kan öppna dörrar till nya passioner och aktiviteter som du kanske inte har övervägt tidigare. Det är vad jag hoppas på. Jag vill fortsätta växa och utvidga mina horisonter. Det är en vacker resa. Att omfamna självupptäckt möjliggör kontinuerlig personlig tillväxt. Jag kunde inte hålla med mer. Det finns alltid något nytt att lära sig om oss själva och världen omkring oss. Absolut. Självupptäckt är en livslång process som håller oss nyfikna och engagerade i livet. Jag är tacksam för möjligheten att ge mig ut på denna resa av självupptäckt. Tacksamhet är ett underbart tankesätt att odla. Det ger positivitet och uppskattning till våra liv. Jag håller med. Det har varit fantastiskt att diskutera självupptäckt och personlig tillväxt med dig. Likaså. Dessa samtal inspirerar och uppmuntrar mig också. Tack för att du delar med dig. Du är välkommen. Låt oss fortsätta utforska och upptäcka oss själva, ett steg i taget. Lektion 13. Effektiv kommunikation. Hej Anna, har du lagt märke till hur viktig kommunikation är i vårt dagliga liv? Hej John. Absolut. Kommunikation spelar en viktig roll i våra personliga och professionella interaktioner. Inledningsvis var det brist på kommunikation i vårt projekt,
men vi lyckades förbättra det med tiden. Det är en vanlig utmaning. Tidlig och regelbunden kommunikation är avgörande för framgångsrika samarbeten. Exakt. Vi insåg att regelbundna meddelanden och uppdateringar hjälpte till att hålla alla informerade och anpassade. Regelbundna meddelanden skapar transparens och säkerställer att alla är på samma sida. Det hjälper också till att förhindra missförstånd och möjliggör tidig identifiering av potentiella problem. Det är sant. Öppen kommunikation möjliggör snabb problemlösning och smidigare arbetsflöde. Vi lärde oss också vikten av aktivt lyssnande under möten och diskussioner. Aktivt lyssnande är nyckeln. Det visar respekt och hjälper oss att förstå olika perspektiv. Det främjar empati och uppmuntrar till en stödjande och inkluderande miljö. Absolut. När vi lyssnar uppmärksamt kan vi svara effektivt och bygga starkare relationer. Vi upptäckte också värdet av icke-verbala kommunikationssignaler, som kroppsspråk och ansiktsuttryck. Icke-verbala ledtrådar kan förmedla känslor och avsikter, vilket förbättrar den övergripande förståelsen av ett meddelande. Det är fascinerande hur mycket information som kan förmedlas genom icke-verbal kommunikation. Verkligen. Det är viktigt att vara uppmärksam på våra egna icke-verbala ledtrådar och att tolka dem korrekt hos andra. Vi insåg också betydelsen av feedback för att förbättra kommunikationseffektiviteten. Feedback är viktigt för tillväxt. Det hjälper oss att förstå hur vår kommunikation uppfattas och göra nödvändiga justeringar. Konstruktiv feedback gör det möjligt för oss att förfina vår kommunikationsförmåga och bli bättre kommunikatörer. Det är sant. Det är viktigt att ge feedback på ett respektfullt och konstruktivt sätt. Vi upptäckte också kraften i att ställa klargörande frågor för att säkerställa förståelse. Att ställa frågor hjälper till att klargöra eventuella osäkerheter och säkerställer att meddelandet tas emot korrekt. Det är en färdighet som är värd att öva. Att ställa rätt frågor kan leda till meningsfulla samtal. Absolut. Det visar ett aktivt intresse för konversationen och främjar djupare engagemang. Effektiv kommunikation är en kontinuerlig inlärningsprocess, men belöningarna är värda det. Definitivt. Det förbättrar relationer, minimerar konflikter och främjar en positiv arbets- och social miljö. Jag är tacksam för de lärdomar vi har lärt oss om kommunikation. De har gjort en betydande inverkan. Lektion 14. Förhandla om ett avtal. Hej Anna. Jag har sammanställt siffrorna och jag tror att vi har en affär på $475. Hej John. Det låter lovande. Låt oss gå igenom detaljerna och se om vi kan nå en överenskommelse. Det ursprungliga priset var $500, men efter att ha övervägt dina krav tror jag att 475 är rättvist. Jag uppskattar din hänsyn. Låt mig bedöma förslaget och se om vi kan mötas halvvägs. Ta dig tid. Jag förstår vikten av att hitta en ömsesidigt fördelaktig lösning.
Efter noggrann utvärdering tror jag att vi kan gå vidare med ett moterbjudande på $485. Det är ett rimligt moterbjudande. Låt mig överväga det ett ögonblick. Självklart. Jag förstår behovet av att se över förslaget grundligt. Efter noggrant övervägande är jag villig att träffa dig för $480. Det är mitt sista erbjudande. Jag uppskattar din vilja att förhandla. Låt mig tänka på det ett ögonblick. Ta dig tid. Jag förstår vikten av att fatta ett välgrundat beslut. Efter noggrann överläggning är jag villig att acceptera ditt slutliga erbjudande på $480. Det är fantastiskt att höra. Jag tror att vi har nått en rättvis överenskommelse. Jag håller med. Det är viktigt att hitta en balans som tillfredsställer båda parter. Absolut. Jag är glad att vi kunde förhandla och hitta en mellanväg. Jag också. Det är ett bevis på effektiv kommunikation och kompromiss. Verkligen. Det har varit ett nöje att förhandla med dig. Jag är övertygad om att detta partnerskap kommer att bli framgångsrikt. Likaså. Jag ser fram emot att arbeta tillsammans och uppnå våra gemensamma mål. Utmärkt. Låt oss fortsätta med nödvändigt pappersarbete och slutföra affären. Håller med. Vi ser till att alla detaljer är korrekt dokumenterade för tydlighet och ansvarsskyldighet. Tack. Jag uppskattar din professionalism under hela denna förhandlingsprocess. Lektion 15. Balans mellan arbete och privatliv. Hej Anna. Jag har känt mig överväldigad av arbete nyligen. Har du några tips för att uppnå en bättre balans mellan arbete och privatliv? Hej John. Ja, att hitta en balans kan vara utmanande. En strategi är att prioritera dina uppgifter och ställa realistiska förväntningar på dig själv. Det är vettigt. Jag tycker ofta att jag tar på mig för mycket på en gång. Det är viktigt att komma ihåg att du inte kan göra allt på en gång. Dela upp dina uppgifter i hanterbara bitar och fokusera på en sak i taget. Det är ett bra tillvägagångssätt. Jag tror att jag måste förbättra min tidshanteringsförmåga också. Tidshantering är avgörande. Överväg att använda projekthanteringsverktyg för att organisera dina uppgifter och deadlines. Det är ett bra förslag. Har du några rekommendationer för projektledningsverktyg? Ja, det finns flera populära alternativ. Trello, Asana och Monday.com är alla användarvänliga och effektiva verktyg. Jag ska titta på dem. Att ha en visuell representation av mina uppgifter och deadlines kommer definitivt att hjälpa. Absolut. Det håller dig organiserad och låter dig prioritera ditt arbete effektivt. Förutom arbete vill jag också ta mig tid till hobbyer och personliga aktiviteter. Några råd om det. Planera dedikerad tid för aktiviteter du tycker om. Behandla dem som viktiga möten med dig själv. Jag gillar den idén. Det är lätt att försumma personlig tid när arbetskraven tar över.
Kom ihåg att ta hand om dig själv och bedriva hobbyer kan faktiskt förbättra din totala produktivitet. Du har rätt. Det är viktigt att ladda och hitta glädje utanför jobbet. Absolut. Det hjälper till att förhindra utbrändhet och håller dig motiverad. Jag uppskattar dina insikter. Jag börjar implementera dessa strategier för en bättre balans mellan arbete och privatliv. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att hitta balans är en pågående process. Så ha tålamod med dig själv. Jag ska. Här är för att uppnå en hälsosammare balans mellan arbete och privatliv för oss båda.